De båda vetenskapsmännen hade 1833 en privat telegraflinje mellan Göttingens observatorium och det fysikaliska laboratoriet. Teckensystemet var deras eget. Beroende på signalens styrka gjorde en magnetnål i mottagaren olika stora utslag. Dessa måste adressaten avläsa genom en lupp. Apparaten skrev inte ut tecknen. I Carl August Steinhalls nåltelegraf från 1837 skrevs tecknen ut. Magnetnålens rörelser registrerades på en pappersremsa. Apparaten var både sändare och mottagare. Och på samma moderna sätt byggde också Werner Siemens sin visartelegraf. Vid den här tiden blev nolltelegraferna vanliga i Europa. Engelsmännen Cook och Wheatstone byggde en snabb 5-nålstelegraf för de engelska järnvägarna. I Amerika var Samuel Morse fortfarande sysselsatt med sin första försöksmodell. I jämförelse med de europeiska konkurrenterna såg hans modell ganska underlig ut. Den var byggd av delar som Morse hittat i sin ateljé. Ett gammalt urverk på ett staffli drog fram en pappersremsa. Stiftet som registrerade tecknen satt fast i en trätriangel som drogs fram och tillbaka av en elektromagnet. Den här sommaren tänkte Morse äntligen visa sin uppfinning. Nu hade han kommit på hur han skulle sända teckenkoden. Han hade tillverkat en sats metallplattor med olika spår i, som återgav bokstäver och siffror som serier av impulser. Tanken var enkel och praktisk. Nu skulle den provas. När ett meddelande sändes utlöste teckensatsen i sändaren en serie av impulser. När strömmen slöts drog elektromagneten i mottagaren stiftet till sig. När strömmen bröts återgick stiftet till viloläget. På så sätt ritades en spets. Varje serie av spetsar och linjer stod för ett tecken. I det här seminarierummet i New Yorks universitet visades uppfinningen upp år 1837. Morse hade redan nästa mål klart för sig. Han ville upprätta den första telegraflinjen i Amerika. Men det dröjde 6 år innan han lyckades övertyga kongressen om nyttan av den och fick sitt tillstånd. Denna första telegraflinje i USA gick mellan Washington och Baltimore. Sträckan var cirka 6 mil lång. Under tiden hade Morse förbättrat sin ursprungliga uppfinning. Med denna Morse-nyckel kan vana telegrafister sända 120 tecken per minut. Det nya Morse-alfabetet var en binär kod. Med punkter och streck kunde Morse återge alla skrivtecken. Morse-alfabetet var telegrafistens ABC-bok. Mellanrummet mellan olika skrivtecken markeras med en paus av 3 punkters längd. Telegrafins grundprincip förblev densamma.
En telegraf är en fjärrstyrd elektromagnet. I sändaren sluts strömmen med telegrafnyckeln. I mottagaren drar då en elektromagnet till sig en hävarm och trycker ett stift mot pappersremsan. Meddelanden sänds som en serie av impulser. Flera impulser bildar ett tecken. Det här var det första meddelandet som Morse själv sände från Washington till Baltimore. Den första elektriska telegraflinjen i Tyskland drogs 1848 mellan Hamburg och Cuxhaven. Telegrafstationer öppnades snart i många städer. Telegrafist var ett eftertraktat yrke. För att öka hastigheten än mer lät man telegrafisten själv ta emot tecknen och skriva ner dem. Det krävde koncentration. Att lägga ut kablar i världshaven var ett stort företag under andra hälften av 1800-talet. Telegrafbolagens undervattenskablar var hundratals mil långa. På 2 väsentliga punkter hade överföringstekniken förbättrats. För fjärrförbindelser måste ledningarnas räckvidd och kapacitet ökas. Signalen var i sig för svag. På längre avstånd drunknade den i ledningens brus. Det problemet löstes med förstärkare. De dyra kablarnas kapacitet ökades med multiplexteknik. Därigenom kunde signaler från olika källor sändas samtidigt i samma ledning. Multiplexen sorterar de ankommande signalerna växelvis efter varandra. På så sätt uppstår en tidsmultiplexsignal som sedan förstärks och överförs. Signalerna överlagras inte på vägen och i mottagaren separeras de igen. I början av 1900-talet kom den trådlösa telegrafin, till hjälp framförallt för sjöfarten. För första gången kunde kaptener i sjönöd kalla på hjälp och rädda passagerare och besättning med hjälp av nödsignalstecknet. En annan vidareutveckling var David Edwin Hughes bokstavstrycktelegraf från 1855. Hans apparat sände inte tecknen i kod utan i klartext som bokstäver som var och en kunde läsa. Den uppfinningen passade väl in i industrialismens behov av ett snabbt informationsutbyte. Det var en revolution också för pressen. Tidigare kunde nyheter vara på väg i flera dagar. Nu nådde de jorden runt på några sekunder. Telegrafin gjorde att avstånden krympte. Telegram kom snart också att användas av privatpersoner. På den tiden verkade det ofattbart att meddelanden kunde nå främmande kontinenter nästan lika snabbt som en närbelägen stad. Men telegrammet hade passerat många händer innan det nådde adressaten. Hughes telegraf var en föregångare till teleprinten som under många år svarade för snabba förbindelser. Nu ersätts den ofta av datorkommunikationer. Persondatorn används allt mer för direkt kommunikation. Via telefon och datornät kan den nå praktiskt taget varenda ort på jorden.
Samuel Morse skulle häpna över utvecklingen. Han dog 1872, rik, berömd och aktad. I Uppfinnare upptäckare nästa vecka så handlar det om kameran. God afton. The battle of Britain is about to begin. Upon this battle depends the survival of Christian civilization. Radion blev ett av århundradets stora uppfinningar. Den nådde direkt in i hemmen och dess genomslagskraft blev enorm. That's why the gentleman is a champ. We interrupt this program to bring you a special news bulletin from CBS World News. A press association has just announced that President Roosevelt is dead. Den förmedlade både verklighet och illusion. Hold up here. We'll set fire to the gap and stop. Whoa. Den fantastiska radion. Slim. Ja, välkomna till Vetenskapens värld igen. Radion är tveklöst en av århundradets stora uppfinningar. Den kom att totalt revolutionera kommunikationen mellan både människor och kontinenter. Den nådde direkt in i hemmen, jorden runt, och den förmedlade musik, underhållning och nyheter. Den fick också en enorm politisk betydelse och hjälpte till exempel Hitler till makten. Dess tillkomsthistoria i framförallt USA är som en såpopera ur levande livet. Dess huvudaktörer var 3 tekniska snillen som slogs på liv och död med varandra och för den nya teknikens utveckling. En drabbades av storhetsvansinne, en tog livet av sig och en skapade världens mäktigaste kommunikationsföretag. Den här rafflande historien den berättas av en av våra egna stora radio- och tv-röster, och jag talar förstås om Hans Villius. Sounds have a romance. The sound of a cricket at night to establish mood in a radio drama. Very simple effect. The sound of thunder. The sound of rain. There is no sound on the moon because it takes air to support it. The vibrations of air create the sound. And radio was a medium which employed that magic. Come on, men. We're gaining on them. Radion innebar en revolution. Plötsligt fanns hela världen i våra vardagsrum. I USA byggde det nya mediets framgång framförallt på 3 mäns arbete. This is Your Life, a program for all America. And now here he is, Mr. This is Your Life himself, Ralph Edwards. Here in my hand is the first radio tube, the miracle seed from which sprang the entire mighty structure of radio and television. Sonar, radar, talking pictures, guided missiles, automation, the electric brain computer and long-distance telephone communication. This tube was the creation of one great man who at this moment is seated on our stage. So please cue Bob Warren. You stay seated. Well, ladies and gentlemen of the television audience, I'm happy to introduce one of the greatest inventors who ever lived, Dr. Lee DeForrest. Now, Dr. Lee DeForrest of Council Bluffs, Iowa, father of radio, grandfather of television. Let's follow your star of destiny, sir, back to its first life, shall we? Yeah. This is your life. Wonderful. Oh, Lee DeForrest. Lee DeForrest is a wonderful character. A churl, a roue, a cad, a thief, a romantic, and yet probably the man most responsible for bringing radio broadcasting to the American public. He was an outsider wherever he went.
He was constantly had the feeling also that he had a mission to perform, and he wrote a diary which was in a very biblical language, and he would urge himself on. He would say things like, the whole morning wasted, 3 hours that will never return, that sort of thing. I mean, he saw himself as a pilgrim struggling towards some great goal. DuForrest föddes 1873 och växte upp i Alabama, där fadern tjänstgjorde som rektor vid ett litet college för svarta. Pojken kände sig utanför och annorlunda och tillbringade mycket tid med att läsa om tidens största hjältar, uppfinnarna. Han beslöt sig tidigt för att bli en av dem. Även när han studerade vid Yale-universitetet höll han sig mest för sig själv och såg snarast ner på sina kamrater. Han skrev: "Jag tvivlar aldrig för ett ögonblick på min genialitet." Och hela tiden gjorde han uppfinningar som han hoppades skulle göra honom rik och berömd. En kedjelös cykel, en byxpress, en öronrensare. Ingen av dem gjorde någon lycka. Men han lät sig inte nedslås, och med tiden skulle han också inneha över 300 patent. Att det var möjligt att sända ljud genom luften utan ledningar med radiovågor hade upptäckts 1887. 1896 sände Marconi en trådlös telegrafsignal 15 kilometer över Salisbury-slätten i England. Det blev början på en revolution. 3 år senare fanns Marconis Wireless Telegraph Company i USA, där han tjänade en förmögenhet på att installera sin trådlösa telegrafapparat på fartyg och markstationer och förse dem med telegrafister som kunde sända och ta emot Marconigram. DuForrest skrev och sökte arbete hos Marconi. Marconi brydde sig inte ens om att svara. Då bestämde sig DuForrest för att överträffa honom. "Jag tänker tjäna miljontals dollar", sa han. "Jag vill bli bäst." År 1900 fick DuForrest patent på en anordning som förbättrade mottagningen av svaga signaler och utmanade då Marconi till tävling om vem som snabbast kunde förmedla resultaten från de internationella kappseglingarna utanför New York. Men de båda konkurrenternas sändare störde varandra, så journalisterna fick göra som de alltid hade gjort: sända resultaten med semafor. I besvikelsen slängde DuForrest sin sändare över bord. Marconi tog snart initiativet igen och lyckades sända bokstaven S över Atlanten. "Signor Marconi har överrumplat mig", medgav DuForrest. "Men jag kommer att lyckas. Än är det inte för sent." Samtidigt såg Abraham White, en talför herre från Texas med ett skumt förflutet, att det fanns stora pengar att tjäna på trådlös telegrafi. Han övertalade DuForrest att bli vetenskaplig ledare för det nya DuForrest Wireless Telegraph Company. White spred ut rykten om att ett världsomfattande nät av stationer för trådlös telegrafi skulle byggas och bjöd ut aktier för $1 miljon på marknaden. "Snart nappar nog de stackarna", skrev DuForrest. Och de nappade. Det byggdes telegrafstationer vid Stora sjöarna, längs Atlantkusten och runt Karibiska havet. Kapitalvärdet steg till $15 miljoner. What they would do is set up very fancy demonstrations in glass-walled stations showing people how fabulous wireless was, sell stock certificates, and then head for the hills before the station was finished. DuForrest utvecklade tekniken och hans anläggningar fungerade allt bättre. Verksamheten gjorde kompanjonerna rika. Men så småningom började det gå upp för världen att DuForrest hade grundat sin stora framgång på någon annans uppfinning. 1903 hade han besökt den kanadensiska uppfinnaren Reginald Fessenden's laboratorium och hade då fått se en ny elektrolytisk detektor. DuForrest och en före detta anställd hos Fessenden omarbetade senare den uppfinningen till den spaddetektor som hade gett DuForrest stor berömmelse och gjort det möjligt att telegrafera över stora avstånd. Fessenden stämde honom och vann. DuForrests kompanjon Abraham White hade ingen lust att betala ett högt skadestånd, så han bildade ett nytt bolag och tog med sig det gamlas tillgångar. DuForrest fick bara behålla skulderna. Återigen var han utan pengar och ensam. Han hade genomgått sitt första korta äktenskap,
med en kvinna som mest varit intresserad av hans nyvunna förmögenhet. Det enda han ägde var $1000 och en liten uppfinning som hans före detta kompanjon hade betraktat som värdelös. Det var DuForrests elektronrör som han själv kallade audion. DuForrest hade lånat engelsmannen Flemings uppfinning, den glödlampsliknande dioddetektorn som reagerade på radiosignaler när de leddes in i glödtråden och passerade till en metallplatta. DuForrest lade till en krökt tråd som han kallade galler mellan glödtråden och plattan som reglerade signalerna. Han hade tillverkat det första radioröret, grunden för all radiosändning med talljud och musik. DuForrest var säker på att hans audion var en stor uppfinning, även om han inte riktigt förstod hur den fungerade. I don't think he would have gotten any place without other inventors. He was always looking over somebody else's shoulder and appropriating what he could. You know, it's a little hard to describe, but as we doodle, for instance, with a pad, he doodled with anything on his laboratory table or on a desk in front of him, and he would make combinations and apply for a patent. What it was going to do, that wasn't important. Immediately think in terms of a patent. DuForrest betraktade audion som sin största uppfinning och viktigaste patent. Hans uttalade avsikt var att skapa ett osynligt luftens imperium genom att sända musik och tal till ivriga lyssnare. Genius, they say, is 90% hard work. Here in 1906 and 1907, as always, you're working day and night, caring little how you live or eat, your mind aflame with your idea that wireless waves can be made to carry the human voice. You design and build your first crude carbon arc transmitter. And on a never-to-be-forgotten day of October 1907, you ask a young singer to come to your tiny laboratory. In great excitement, you show her a voice pickup phone and you say, please try to sing through that. I love you truly. Yes, we found her. The first person in the world to have her voice broadcast by radio. From New York City, here is Madame Eugenia Farrar. There's your pal. You made the first broadcast in history, Mrs. Farrar, and who was the first radio announcer in history? Dr. DuForrest. What? He asked me to sing. And Mr. Edwards. In announcing you to sing? Yes. He was the first announcer. That's right, he was, wasn't he? And a little while after that, he played the records. Yes. So he also became the first disc jet. DuForrest thought early on in 1906 of using radio to bring voice and music into people's homes. Marconi did not conceive of broadcasting. DuForrest completely turned around Marconi's invention and thought of it not as point-to-point, but as a technology that could transmit something from a particular point to many other points of reception. He said that he knew there were sound waves out there, and he wanted to direct them to these little boxes to bring opera into every home in America. And that was his ambition. And along the way, he wanted to become rich and famous. And it was all as simple as that. DuForrest gifte sig igen 1908. Han såg till att skapa uppmärksamhet kring bröllopsresan till Paris genom att sända inspelad musik från Eiffeltornet. Så presenterade han Caruso i en lika imponerande sändning från Metropolitan-operan i New York som kunde avlyssnas upp till 700 kilometer därifrån. Han byggde ett palatsliknande hus åt sin Nora, född Stanton och sondotter till en av pionjärerna inom kvinnorörelsen, men kunde inte förmå henne att vara hemmafru. Hon var civilingenjör och ville arbeta vid hans sida i laboratoriet. Dessutom var hon, på goda grunder, djupt misstänksam mot hans affärskompanjoner. Paret fick dottern Harriet 1909, men skilde sig sedan. Inte långt efteråt gick också DuForrests nystartade bolag omkull och han anklagades för bedrägeri. Det blev en stor uppmärksammad rättegång.
When he is revived, the verdict is read, and DuForrest is found not guilty on 3 counts of fraud, and they've disagreed on the 4th, so he is a free man. And he is able to, again, start yet a 4th radio company, which he does, and this one is actually legit. And DuForrest begins broadcasting from a radio station on the northern portion of New York City. And here begins some of his major fights with Edwin Howard Armstrong. It makes me very sad that his name isn't better known. I remember as a child talking about him and saying, my uncle invented radio. And people, I couldn't put it any better than that. I didn't really know quite what he had invented. But nobody'd ever heard. They say, who is your uncle? And I say, Edwin Howard Armstrong. Who? And even today, people say Edwin Howard Armstrong. Who? I believe that when history is written, all the history on this, that Howard Armstrong should be remembered as the greatest inventor of the 20th century. He was the best development engineer I ever knew. He had the patience, the perseverance, the knowledge, the intuition that it took to make things come out the way he wanted them. He was an extraordinary person. He exuded integrity and carried a sort of an aura of invention. He was a true genius, and there aren't very many in the world today. Edwin Howard Armstrongs barndom tycks ha varit lika lycklig som DuForrests barndom hade varit fattig och svår. Som 13-åring var han redan hängiven telegrafiamatör. Inte ovanligt i den tidens USA, men Armstrongs intresse gränsade till besatthet. Han fyllde sitt tornrum hemma i villan med apparater och drog antenner överallt. Han älskade höga höjder och gjorde sina anhöriga skräckslagna genom att ofta sitta uppflugen i sina egna radiomaster. På Columbia University, där han läste elektroteknik, tyckte lärarna att han var högdragen, sarkastisk och alltför benägen att ifrågasätta grundläggande antaganden inför sina kurskamrater. Armstrong bestämde sig för att ta reda på exakt hur DuForrests audionrör fungerade. Något som uppfinnaren själv aldrig riktigt hade förstått. Så att han skulle kunna förbättra rörets förstärkande egenskaper. Mitt i natten, den 22 september 1912, lyckades han. Det var hans första stora uppfinning. Han väckte sin lilla syster Ethel för att hon skulle lyssna på det öronbedövande ljudet som strömmade ut ur hörlurarna. Suddenly the door to my mother's room was thrown open and Uncle Howard burst into the room, waking my mother up. And he was dancing round and round the room with this box and he was saying, I've done it, I've done it, I've done it. En kraftig förstärkning uppnåddes, var Armstrongs enkla slutsats i en redogörelse för sin eleganta uppfinning. Det var en genial idé. Han kallade det för regenerering. Armstrong återkopplade signalen från radioröret in i röret om och om igen och för varje gång ökade signalens styrka. Han upptäckte att det kunde göras upp till 20 000 gånger i sekunden. Regenereringen var det viktigaste enskilda framsteget i radioteknikens historia. Han fick patent på sitt audion-mottagarsystem 1913. Under DuForrests kamp för att slippa fängelse hade Armstrong satt hans audion i arbete. Och han gjorde ännu en upptäckt. När återkopplingseffekten översteg en kritisk nivå började röret svänga och skapa egna radiovågor. Armstrong hade gjort det möjligt att både sända och ta emot med DuForrests rör, och nu var röret också perfekt för såväl tal och musik som Morse-signaler. All of a sudden, everybody could hear these signals very, very much more easily and at much greater distances, and of course that brought the explosion of broadcasting. På kvällen den 31 januari 1914 demonstrerade Armstrong sin mottagare för Marconis Wireless Companys biträdande chefsingenjör. Signaler från Irland, Hawaii, San Francisco och Nova Scotia
hördes tydligt och klart. Marconis biträdande chefsingenjör betecknade mottagaren som det mest enastående mottagningssystemet som fanns och rekommenderade att licensen till uppfinningen skulle köpas av hans företag. Ingenjören hette David Sarnoff. Station EA2, Madrid. Unlike DuForrest and Armstrong, he was not an inventor. He was more than any man of his time, a corporate executive who understood the meaning and the impact of science upon the future of the country. No one has ever started from a lower plane of life and gone further, in my judgment, than Sarnoff did. He reached this country when he was 9 years old, an immigrant boy who didn't speak a word of English. Within 30 years, he was president of one of the most powerful companies in America, RCA. David Sarnoff var född i en liten stad i Vitryssland. När familjen kom till New York vid sekelskiftet fick han genast bidra till försörjningen genom att sälja tidningar. Han lärde sig engelska själv i sina tidningar och när han var 14 år köpte han ett tidningsstånd där hans yngre bröder och till och med hans far fick arbeta. Han ville bli journalist och började arbeta som telegrambud. Sedan blev han springpojke på American Marconi Company där han struntade i de glåpord som han utsattes för som jude och övade telegrafi tills han var en av de bästa. När Marconi själv besökte kontoret presenterade den 16-årige Sarnoff sig som företagets senaste anställde. Vi var på samma våglängd, sa han senare. Snart blev han Marconis personliga bud med den grannlaga uppgiften att bära ut blommor till uppfinnarens många älskarinnor som fanns spridda över staden. Söndagen den 14 april 1912 gick det brittiska passagerarfartyget Titanic på ett isberg ute på Atlanten. Nödsignalerna hördes av en telegrafist på ett fartyg i närheten, så de passagerare som hade fått plats i livbåtarna kunde räddas. Marconians uppfinning fick mycket beröm efter olyckan och det blev senare lag på att alla stora oceangående fartyg skulle vara utrustade med telegraf. Sarnoff satt vid sin apparat under hela krisen och allt eftersom detaljerna från tragedin telegraferades in förmedlade han dem till de väntande anförvanterna. För att bygga på myten om sig själv påstod han senare lögnaktigt att han hade varit den enda telegrafisten i tjänst under de ångestfyllda timmarna. I tidningarna kallades han för radions underbarn. Titanics undergång förde fram radion i förgrunden, skrev han senare, och även mig. Och resten av livet kämpade David Sarnoff för att hålla sig kvar i förgrunden. When he was a very young man working for the Marconi company, Sarnoff saw wireless communications as Marconi had seen it. Communication from one point or one person to another point or another person. What Sarnoff evolved was the idea of taking communications from one point and transmitting it to many points. In other words, from point to mass. And that was the origin of radio, of mass broadcasting, of one person talking to millions. He foresaw that clearly. Sarnoff var bara 21 år när han blev chef för den avdelning som köpte upp teknologi åt företaget. Han la fram en plan för ledningen 1916. Den skulle göra radion till var mans egendom, liksom pianot eller grammofonen, skrev han. Med DuForrest och Armstrongs uppfinningar kunde man göra en radiomusiklåda utan hörlurar. 100 000 apparater om året skulle man kunna sälja, trodde Sarnoff. Han fick visserligen inget svar från sin chef, men han lät sig inte nedslås för det.
the all-American boy. When I was a kid, somebody on the block said, have you heard there's a thing called radio? And you hear things through the air? And I said, I listened to this with incredulity. How could that be? And he said, Harold Merchant down the block has a crystal set. Come. Oh, boy, did you see what I saw? A huge African lion jumped into the truck where Jack Armstrong, Vic, and Billy are sleeping. And there was a Quaker Oats box with coils of wire around it. And it was wired up to a little galena. And this galena was Aladdin's lamp. You rubbed it or you tickled it with a cat's whisker, and in came the world. Believe you me, I want to know how Jack and his friends get out of this one. You do too. And I remember tuning in. I lived in Boston. Tuning in, my God, Schenectady, New York. What a thrill that was. WEAF, New York. David Sarnoff var före sin tid, men inte mycket. DuForrest sände redan musik- och nyhetsbulletiner varje kväll från sin studio i New York. Och uppgifterna om Howard Armstrongs regenerativa mottagare hade gjort honom rasande. Armstrong var just klar med sina universitetsstudier och 14 år yngre än DuForrest. Ändå gjorde han anspråk på att förstå DuForrests uppfinning bättre än uppfinnaren själv. Och han hade uträttat mer med den på 2 år än DuForrest hade gjort på 8 år. Till råga på förödmjukelsen hade DuForrest 2 gånger sökt patent på en egen ultra-audion, men hade fått avslag med motiveringen att den var ett duplikat av Armstrongs uppfinning. DuForrest intalade nu sig själv att uppfinningen som plötsligt hade gjort rundradion möjlig i praktiken egentligen hade varit hans hela tiden. Han hade bara aldrig kommit sig för att söka patent på den. DuForrest really thrived on these battles, and they got pretty vicious. He was like two people. He had one side which was all poetry, desire to be a good host and a good guest, and and the other side was all litigation. And he could turn off one side and be the other side, the drop of a hat. 1915 stämde DuForrest Armstrong och satte därmed igång den längsta patentprocessen i historien. Få trodde att han hade någon möjlighet att vinna. Men så kom första världskriget emellan. Den amerikanska regeringen bestämde att alla patentprocesser skulle ligga nere så länge kriget varade och rekvirerade alla trådlösa mottagare. Flottan utbildade 400 nya radiotelegrafister i veckan och tycktes ha ett omättligt behov av apparater. David Sarnoff och DuForrest gjorde sitt bästa för att fylla detta behov. Antisemitiska stämningar hindrade David Sarnoff från att få officersfullmakt i amerikanska flottan. Så han stannade kvar på Marconi Company och arbetade hårt för att ta hem kontrakten med krigsmakten. Han unnade sig bara så lång ledighet att han hann gifta sig med fransyskan Lisette Armand. Sarnoff var så framgångsrik under kriget att när American Marconi gick upp i det nybildade företaget Radio Corporation of America, RCA, blev Sarnoff kommersiell chef för koncernen. Den ensamma uppfinnarens tid var redan på väg att rinna ut. Forskarlag som var lojala mot sitt företag och stödda av stora resurser höll på att ta över. Det ville inte DuForrest se. Inte heller Howard Armstrong. Han tog värvning vid signaltrupperna och reste till Paris. Där utformade han radiomottagare för flygplan och insisterade på att själv få testa dem. Vid signaltrupperna gjorde han sin andra stora uppfinning, superheterodynen. Armstrongs superheterodyn fångade upp högfrekventa radiovågor och kombinerade dem med vågor med lägre frekvens så att en helt ny våg uppstod. Den nya vågen förstärktes flera tusen gånger och det innebar en oerhörd ökning av mottagarens känslighet. David Sarnoff såg genast den kommersiella potentialen
i sin unge väns uppfinning. Armstrongs superheterodyn-mottagare skulle bli RCAs största framgång och göra företaget ledande inom elektroniken. För sin geniala uppfinning blev Armstrong befordrad till major. Han lämnade Frankrike 1919, ivrig att försvara sig mot DuForrests anspråk på hans tidigare uppfinning. Han vann enkelt 1921 och sedan DuForrest hade överklagat vann han igen 1923. Armstrong firade sin seger genom att hissa en flagga med sitt patentregistreringsnummer på, i vetskap om att DuForrest kunde se den från sin veranda vid klart väder. Det tycktes stå klart inte bara att Armstrong hade konstruerat den första regenerativa kopplingen utan också att DuForrest inte hade förstått hur hans egen audion fungerade förrän Armstrong visat det i sin avhandling. I only met Dr. DeForrest once in a federal court in Brooklyn, New York. And at that time, Dr. DeForrest was on the stand for some 3.5 hours one day and absolutely, completely failed to describe how the audion oscillated. And I've always carried that in my memory because I could never understand how this inventor, so-called inventor of the regenerative circuit, couldn't explain to anybody, layman or technical people, how the audion oscillated. Ett ansenligt skadestånd utdömdes, men DuForrest var konkursmässig igen och kunde inte betala. Armstrongs advokater rådde honom att avstå från skadestånd och låta DuForrest använda hans uppfinning på licens. Men Armstrong vägrade. Han skrev inga avtal med en man som han ansåg vara en skrytsam, okunnig tjuv. The one problem that I would point to with respect to Howard Armstrong was the fact that the word compromise was not in his dictionary. He didn't know what it meant. He was a man of principle, and sometimes the opposite side of the table doesn't understand what principle means. The real world, in other words. And he got in trouble, I guess, a few times over that, which it used an awful lot of energy and time in his lifetime. Nu tycks allt gå vägen för Armstrong. Försäljningen till RCA av hans nyaste uppfinning, den superregenerativa kopplingen, gjorde uppfinnaren till den största enskilda aktieägaren i företaget. Han uppvaktade ivrigt David Sarnoffs sekreterare Marconi. Han skjutsade henne i sin gula Hispanos Visa i 120 km i timmen och klättrade upp i RCAs radiomast 140 meter ovanför 42 gatan för att imponera på henne med sin djärvhet. He'd always been fascinated by heights. There was a ceremony going on downstairs that David Sarnoff was officiating at, and Uncle Howard, to impress my Aunt Marion, to whom he was not married at that point, climbed up to the top of this very, very high tower, had his friend there with a camera to make sure that this was recorded, and balanced at the top of this incredibly high tower. Värden Sarnoff blev förstås rasande. Han var övertygad om att Armstrong klättrade för att retas och påminna om sitt stora värde för företaget. Det var ofta spänt dem emellan. Marion blev däremot imponerad och de gifte sig kort efteråt. Armstrongs bröllopspresent till sin brud var världens första bärbara superheterodyn-radio. Och superheterodynen skulle komma att förändra världen.
find its radio. If you want to reach your heart's desire, you won't have to send her word by wire. You snap a fire, love her by radio. Even when you're all alone, think of all the fun that they can have both night and day, listening in to what the lovey-doveys have to say. I'll bet the things they'd hear would make a bachelor's hair turn gray when you love her by the radio phone. Love her by radio. You will find it's radio. If you want to reach your heart's desire, you won't have to send her word by wire. You snap a fire, love her by radio. Even when you're all alone. Gradvis hade uppfinnare och amatörer lagt grunden till en ny industri. Det som började som en metod för trådlös telegrafi hade förvandlats till radio. För första gången i historien kunde en person vid en mikrofon tala till många andra och påverka dem. Kanske till och med förändra deras liv. En enda talare kunde så frön av information, propaganda, underhållning, politisk och religiös glöd, kultur och till och med hat över ett helt land. Och det var rundradion som stod för den förändringen. 1920 fanns några få stationer med regelbundna sändningar i USA. Bara 4 år senare hade antalet växt till 1400 och en tredjedel av de pengar folk spenderade på möbler gick till radiomottagare. But first of all, make up your mind. Your hearts are both in tune when you love her by the radio phone. 1926 var David Sarnoff med om att bilda det första nationellt täckande radionätet. Det fick namnet National Broadcasting Company, NBC. Awaiting Lindbergh. Lindbergh is coming down the gangplank. I juni 1927, när Charles Lindbergh kom hem till USA efter sin historiska flygning till Paris, kopplade NBC ihop 50 stationer i 24 delstater. Walking slowly, his hat in his hand. A darn nice boy. 30 miljoner människor över hela Amerika hörde när deras största hjälte kom hem, och det i direktsändning. All these inventors, their patents all became the property of corporations. The struggle between these individuals becomes a struggle between corporations who have acquired their patents. So the struggle gets larger all the time. And then it also becomes a struggle between nations, because these inventions, while they start out being toys and hobby things, soon become important corporate assets. And then pretty soon they become assets to military industrial complexes. And these small things get swallowed up not only in corporate affairs but in national affairs. Medan DuForrest och Armstrong processat om sina patent i 20 år hade den man som vetat att få ut det mesta av deras uppfinningar gått från klarhet till klarhet. Inte ens den stora depressionen kunde hejda honom. 1930 blev David Sarnoff verkställande direktör för RCA och flyttade in på sitt kontor på 53:e våningen i det då splitternya Rockefeller Center. The first commercial wireless station in the United States, built in 1901, Senior Marconi, father of radio communication, inspects the historic building with David Sarnoff, president of the Radio Corporation of America. Then, having completed their pilgrimage, the two leaders of radio look over the nerve center of RCA Communications in New York. Later on, when the great man comes from Italy to pay a visit, there they are standing, each with a cane, and it's as though Sarnoff is playing Marconi, the great Marconi, and they're in absolutely identical attitudes. It's a wonderful pair. Well, I think that expresses Sarnoff. And gradually achieves control of his empire, and then is very, very ruthless in every possible way, but brilliant in organizing forces and making sure that he disposes of any obstacles to what he wants to do.
Rudy Valley försökte sjunga så folk glömde den stora depressionen. Men krisen blev allt svårare. I början av mars 1933, när Franklin D. Roosevelt tillträdde som president, verkade banksystemet vara på väg att gå under när skrämda sparare hotade att ta ut sina pengar. Roosevelt stängde bankerna och bad om tid i radion på söndagskvällen den 12 mars. Då han skulle berätta för amerikanska folket hur han och de tillsammans skulle ta itu med krisen. We are speaking to you at this time from the Oval Room of the White House in Washington, D.C. The National Broadcasting Company is about to bring you an address by the Chief Executive of the nation. Ladies and gentlemen, the President of the United States. My friends, I want to talk for a few minutes with the people of the United States about banking. To talk with the comparatively few who understand the mechanics of banking, I want to tell you what has been done in the last few days. Presidenten tog upp ett så torrt ämne som banksystemet, sa man, och förklarade så att alla förstod det, till och med bankdirektörerna. It is your problem, my friends. Your problem no less than it is mine. Together, we cannot fail. Let us unite in banishing fear. Roosevelts pratstunder vid brasan hade en sådan verkan att i många hem placerades en bild av presidenten bredvid radion för att man skulle kunna se honom när han talade. This generation of Americans has a rendezvous with destiny. Amerikansk politik blev sig aldrig lik igen. This great nation will endure. Turn a knob, push a button, twist a dial. Men det var verklighetsflykt som de flesta amerikaner ville ha. Och då fick de i rikligt mått. As the storm breaks around them, the sheriff's posse gathers at Pine Creek Forks, prepared for action. All right, boys, let's hit out. Hold up there. We'll set fire to the gap and stop. Whoa! Slim, you chop a couple of them small trees. Right. We'll spread a fire they can't get through. These are pretty green for burning, Sam. Grass is dry as tinder here. Grass is catching on. It's dry, all right. How about the trees, Slim? Move back. He's coming now. Get back! Men det bjöds inte bara på lätt underhållning. Sarnoff importerade Arturo Toscanini från Italien, anställde några av världens bästa musiker och bildade NBC:s symfoniska orkester. Den hade sin premiärföreställning på julafton 1937 och var ett stående inslag i NBC:s programutbud i 17 år. De 3 personer som hade medverkat mest till radions popularitet lyssnade sällan på den. David Sarnoff var fullt upptagen med att bygga upp sitt radioimperium. Och DuForrest stod inte ut med reklamen. To the National Association of Broadcasters, New York City. Gentlemen, what have you done to my child, the radio broadcast? You have debased this child. Dressed him in rags of ragtime, tatters of jive and boogie-woogie. Howard Armstrong lyssnade inte heller på radio, för han stod inte ut med bruset och störningarna. Och han arbetade 7 dagar i veckan utan ersättning vid Columbia University för att komma till rätta med det. Sarnoff lät honom också använda en lokal högst uppe i Empire State Building. Sarnoff had once said to him, "Why don't you come up with a little black box to eliminate static?" He already become a millionaire from patents he had sold to RCA, and he got busy in the basement of Philosophy Hall to work on this thing. And finally, after several years' work, he said to Sarnoff he was ready.
Han hade gjort sin tredje stora uppfinning, frekvensmodulering. FM skulle lyssnarna sen kalla det. Fram till dess hade man använt en princip som kallas amplitudmodulering, eller AM. Men med den gick inte hela det frekvensområde fram som det mänskliga örat kan uppfatta, och sändningen brusade alltid av statisk elektricitet, mer eller mindre. Alla var imponerade över den nya ljudkvaliteten. Det är en revolution, sa Sarnoff. Men det skulle betyda att miljontals AM-mottagare måste skrotas. Så Sarnoff var inte intresserad. Han bad till och med Armstrong att ta bort sina apparater från Empire State Building. Han behövde lokalen för en ny, ännu mer häpnadsväckande uppfinning. And now we add radio sight to sound. Vid världsutställningen 1939 framför RCAs paviljong som hade formen av ett radiorör presenterade Sarnoff en nyhet som skulle förändra radion för alltid. Det var televisionen. Under 10 års tid hade RCA satt in $50 miljoner i utvecklingsarbetet med ett eget forskarlag. Nu hade de ett resultat, men andra hävdade senare att RCA hade stulit några av de uppfinningar som var avgörande för att televisionen skulle fungera. Och Armstrong fick själv satsa på att sprida FM-radion och sälja licenser till olika tillverkare. Sarnoff höll fast vid AM och motarbetade Armstrong på alla sätt. De hade blivit bittra fiender. There was no question that the FM system was superior. And his answer to that was, then if that is the case, why do you not get rid of AM and put in FM? Well, no one could do that. AM was too well established. There were too many million people using too many million receivers, and generally with good satisfaction. Armstrong's downfall, I'm afraid, came as a result of his inability to compromise. 1941 drogs USA in i kriget som härjat Europa i 2 år. Precis som under första världskriget erbjöd nu Howard Armstrong landet sina tjänster. He was an extremely great patriot. World War II really proved that more than World War I by the simple fact that he immediately, and he wasn't asked to do this, he did this on his own very quickly, turned all his patents over to the US government for free. Den här gången kom David Sarnoff ut i kriget. Han ledde uppbyggnaden av det kommunikationssystem som bidrog till att göra invasionen i Normandie möjlig. That appears to be the only firing so far. It is perhaps the initial warning to the Nazis on the beach. General Dwight D. Eisenhower. People of Western Europe. A landing was made this morning on the coast of France by troops of the Allied Expeditionary Force. Presenting the big change in television styling. När freden kommer står världen på tröskeln till tv-åldern, sa Sarnoff. Man såg till att RCA var väl förberett. The big change, complete restyling. The big change, Men tv-tekniken ledde till öppet krig mellan Armstrong och Sarnoff. TV-ljudet måste nämligen sändas över FM efter ett landsomfattande beslut, vilket skulle ge Armstrong enorma royaltyinkomster. yes, sirree. About the big change in RCA Victor television history. The big change. When people speak of the golden age of radio, they're speaking of the shortest golden age in history. Its golden years perhaps covered a decade, little more than that, maybe 15 years. And it was cut short by the release of television. Radions inflytande var ett intet mot televisionens numera. Mot RCA och de andra storföretagen som nu tog in jättevinster på hans uppfinningar hade Armstrong själv inte mycket att sätta emot. De kommer att förhala det hela tills jag är död eller utblottad, sa han. Hans royaltyinkomster minskade, hans patent höll på att gå ut, hans hälsa försämrades. 1953 hade han lagt ut $2 miljoner på att försvara sin rätt. Som en följd av nervpressen fick Armstrong plötsligt ett våldsamt vredesutbrott och slog till sin fru Marion med en eldgaffel. Hon flydde i panik. Sedan var deras äktenskap slut. Armstrong kept driving himself
kept getting more and more in debt. He had at one time been the largest shareholder of RCA. He'd sold most of his stock, and he was fighting this giant corporation with all the resources that it had. He had been a man of enormous drive, tension, and he had driven himself to the breaking point and it finally snapped. Söndagen den 31 augusti 1954 var 40-årsdagen av Howard Armstrongs demonstration av sin första uppfinning för David Sarnoff. Nu var de fiender och Armstrong var besegrad. Nu tog han bort luftkonditioneringsapparaten från sitt sovrumsfönster. Tog sin hatt, halsduk, överrock och handskar. Öppnade fönstret och steg ut. 13 våningar ovanför gatan. He died thinking he was a failure. He didn't seem to understand, as I look at it, that he was more of a success than many of these people that he thought he was fighting against. For example, I would say that 300 years from now, there will be people, students at least, who will read his classic paper on FM and know about his work, and they'll never heard of Sarnoff or DuForrest. Jag har inte dödat Armstrong, förklarade en chockad David Sarnoff snabbt och ledde sedan en delegation sörjande från RCA vid begravningen. DuForrest sa ingenting officiellt, men bad privat om detaljerna kring sin hatade konkurrents död. Armstrong är borta och jag lever, sa han, och jag hoppas leva i många år till. DuForrest skrev en skrytsam självbiografi som hette Radions fader och försökte övertala sin fru att också skriva en som skulle heta Jag gifte mig med ett geni. Genom vänner försökte han sälja sitt livs historia till Hollywood. Han fikade efter Nobelpriset och hade till och med en PR-man som skulle se till att hans namn förekom i tidningarna. 1957 drabbades DuForrest av en allvarlig hjärtattack och blev sängliggande de sista åren av sitt liv. Med sin fjärde fru vid sin sida dog han lugnt och stilla den sista juni 1961. Då hade han bara $1,250 kvar på banken. I think the world should remember DuForrest as the one who put the third element in the audion, the basis of a science that grew out of that, radio. But the work was done by others. David Sarnoff beställde en smickrande biografi om sig själv, och eftersom författaren inte var tillräckligt vördnadsfull skrev han själv till ett flertal avsnitt, fulla av beundran. Han lanserade framgångsrik färg-tv, la grunden för satellitkommunikationerna och förutspådde att 1990 skulle alla hushåll ha ett eget kärnkraftverk i källaren. I think as his fame grew and as his success grew, Sarnoff became absolutely obsessed with the idea of establishing his place as a unique American industrial leader in history. And to a degree that I've never seen before, he insisted that everything concerning his life, his public life, be documented. Och han solade sig i de rikas och mäktigas beundran. His kind of vision was always so clear, the kind of spirit that must persevere. Without his talents, I might not be here. That's why the gentleman, he's a champ. David Sarnoff dog 1971. Hans ståtliga begravning var ett bevis på hur långt den fattige ryske immigranten hade gått. One of the things that interests me about these three men is when you look at their lives, they live in worlds that are no more. They live in a very different world than what we live in today.
And they seemed oblivious of the fact that they were changing the world in which they lived. And that they were changing it in directions that they could not anticipate. Och berättare var som alla hörde Hans Villius, och därmed så återstår bara att tillägga att Vetenskapens värld är slut för ikväll. Vi återkommer närmast om 2 veckor med en liten serie sommarrepriser, och vi kommer att inleda med den här märklige mannen. Cups involved and the P under the... Det här är James Randi som trollar.